Hej hoj, nu Motalamannen är tillbaka här igen. Och, det var ett tag sedan jag gjorde någon video, känns det som i alla fall. Så jag tyckte det är på tiden att jag tar och sjunger ihop någon video nu då. Improvisera lite så får vi se vad det blir, ja. Den här veckan, ja, det är fredag eller och fredag, och det är natt nu, så natten till lördag är det ju nu, så ja. Ja, när det är lätt och gråser så har det gått väldigt slött den här veckan. Ja, alltså jag håller på och skrivit i kändisar som vanligt, men däremot så har det ju knappt kommit in några nya autografer den här veckan, och det är ju, känns ju lite tråkigt. Så. Jag fick in en autograf nu i måndags. Från en som jag hade glömt att jag hade skrivit till faktiskt. Och jag ska få se här. Hon där, Malin Birgersson, som hon var ju med i Bäck bland annat. Hon har signerat på baksidan här på bilden. Ja, hon har säkert varit med i fler filmer och ja, tv-serier också kanske, jag vet inte. Jag har inte så bra koll på henne, men hon var med i Bäck i alla fall. Så mycket vet jag, så det. Ja. Ja. Så det, och jag har ju autografer från fler skådisar som var med i Bäck. Peter Haber har jag autograf från, och vad heter han? Ingvar Hidvall har jag tre autografer från. Sen Marie Göransson har jag också en autograf från. Och så viska Per Moreberg också. Han var ju med lite i de här tidiga Bäckfilmerna. Så som gjorde så här i slutet av 90-talet var det väl. Han var med lite där, det var han ju. Sen har jag ju fått autografer från skådespelare som bara varit med i typ någon enstaka Bäckfilm, typ Sara Sommerfeld. Hon var ju med i vad fan hette den, Advokaten tror jag det var. Jag för mig att hon var med i den Bäckfilmen. Det kan ha varit en annan Bäckfilm hon var med i, men jag för mig att det var Advokaten. Så. Oh. Men i alla fall, sen har jag varit med för några, eller nu står det till. Mannen utan ansikte. Hon som man med, vad fan heter hon? Stina Ekblad heter hon, ja. Henne har jag tur då från. De jag kommer på nu, just nu i alla fall. Kanske några fler, men ja, vet inte. Jag visste om det.
Jag fick ju autograf från Harald Hamrell också. Det fick jag förra året. Och jag för mig i alla fall att det var. Han har ju regisserat några mickfilmer. Och sen Vinterviken gjorde han ju också. Det är en bra film tycker jag. Som Peter Haber är med i den också faktiskt. Så visst jag. Kjell Bergqvist är med i Vinterviken också. Han satt och glad för det också. Och ramat in där som ni ser. Sen och apropå Vinterviken så fick jag ju nu i år fick jag autograf från författaren Mats Wahl. Det var han som skrev boken som Vinterviken är baserad på. Jag har inte läst den boken själv, men jag har läst någon annan bok som han har skrivit. Jag kommer tyvärr inte ihåg vad den hette, för det var så jävla länge sedan jag läste den. Men jag tyckte den var rätt bra då i alla fall. Ja. Visst, ja, det är en grej här som jag kanske ska ta och visa lite i alla fall nu. Det är ju så att förut så sov jag ju på en bäddmadrass på golvet. Som jag kanske vet. Jag har ju spelat in ganska mycket videor i sovrummet här, och i många videor så ligger jag i sängen och babblar och har mig, och det här är inget undantag så. Och, men jag såg att jag har skaffat en sån här heter det sängram, eller ja, jag tror det i alla fall. Så det har jag skaffat, och sen skruvat ihop och haft med och sådär då. Så nu är det komplett säng här, det vi ser. Ja. Ja. Jag ska inte se displayen härifrån, men så här ser det ut på sidan i alla fall. Jag vet inte om det syns, men det är trä i alla fall. Det är ekade. Det är ju bra grejer, vet ni. Är väldigt starkt, tror jag. Och tåligt och sådär. Så det ska väl hålla ett tag. Jag klarade ju inte av att få ihop sängen själv, utan jag fick ju lite hjälp. Alltså att skruva upp i en säng, det är ju lite svårare än det låter faktiskt. Så det, ja, men alla behöver väl hjälp med lite grejer, om det är inget konstigt med det. Ja. Och visst, jag kan ta och klämma in lite filmtips nu. Jag har ju kollat på film nu hela kvällen, och så två filmer som jag har sett förut. Sinsemlinner och Macken tittar jag på. De kan jag rekommendera också, för de är ju bra båda två.
Sinsemlinder är faktiskt en av mina absoluta favoriter. Så ni som inte har sett den, jag tycker ni kan ta och ge den en chans om ni känner för det. Och ni som redan har sett den får naturligtvis också se den igen om ni skulle vara på det humöret. Det är bara att tuta och köra. Men i alla fall, nu var det inte Galenskaparna jag skulle babbla om, utan det var att på 90-talet så kom det ju en dansk film, 94 tror jag den var från, en skräckis som heter Nattvakten. Och den är lite svår att få tag på, men jag hittade en importerad utgåva av den på diskshop var det. Så jag beställde den nu i början av veckan och fick den nu idag, så har jag kollat på den, ja. Och den var faktiskt mycket bättre än jag trodde att den skulle vara. Och den är både spännande och ganska otäck faktiskt. Och det märks ju lite också att James Wan har inspirerat sig lite i alla fall av den. Jag tänker inte berätta exakt på vilket sätt har man inspirerats av den, men jag kan säga så här att jag kan säga så här mycket i alla fall, att en scen i James Wans film Sov har vissa likheter med en scen i Nattvakten. Mer än så tänker jag inte säga, men så. Men jag kan ju berätta lite kortfattat vad filmen handlar om ifall ni är intresserade. Det handlar om en kille som heter Martin, och han håller på att utbilda sig till advokat, var det väl. Och sen bestämmer sig för att ta jobb som nattvakt på ett bårhus för att få in lite extra pengar, så att säga. Och samtidigt så härjar det en seriemördare i just det området. Och med den seriemördaren försöker få han, alltså han manipulerar brottsplatserna lite så att bevisen pekar mot Martin, trots att han är oskyldig. Mer än så tänker jag inte berätta, för då kanske jag sabbar det för er. Men vad heter han? Nikolaj någonting heter han väl. Nikolaj Kostevallov tror jag han heter. Han som har huvudrollen i den. Och han har ju varit med i en han har ju varit med i en amerikansk rulle också. Jag för mig den amerikanska i alla fall. En film som heter Mama. Som kom för, det var inte så många år sedan. Men han är med
ganska stor roll i den också, och den är också väldigt bra. Så den kan jag också rekommendera. Och sen visste jag. Sen skulle den här figuren, Freddy. Det har ju visat den här lilla fulingen förut ett par gånger i video jag gjort. Och det är ju så att det finns ju en sån här spelserie som heter Five Nights at Freddy's. Där den här figuren har en ganska viktig roll. Och så, jag har skrivit böcker med baserade på spelen. Och och så att jag läste någon tidning för ett par år sedan, tror jag det var. Och det var någon artikel som handlade om just det spelet, det första spelet i serien. Och jag blev ju sugen på att spela det, men om någon anledning så blev det aldrig av, utan istället så läste jag böckerna som är baserade på spelen, och sen köpte jag den här filuren här med. Och ja, men häromdagen så begav jag mig ut på nätet och jag hittade en sida där man kan spela Five Nights at Freddy's gratis online. Och spelade ett par rundor. Det gick inte särskilt bra, kan jag säga, men det spelet verkar rätt kul faktiskt, och jag ska ta och fortsätta spela det lite emellanåt när jag känner för det och sådär. Jag kanske skulle ta och läsa på lite om hur själva spelet går till med, för just det har jag inte så bra koll på. Så jag kan ju börja på kanske. Vad har jag haft för mig mer då? Jag var inne på den där loppisen igen, Nött och Nytt. Ni vet som ligger där inne i stan. De hade fått in lite nya LP-skivor där, så jag köpte ett par stycken. Och jag har lyssnat på den ena. En liveplatta med Jerry Williams. Live på Börsen heter den väl, tror jag. Och den är från 1990 i alla fall. Så en jävligt bra platta, tycker jag. Får jag se vad jag hittar på nu i helgen nu, men låg lite på väder och sådär, och hur man känner sig och sådär och så vidare. Ja, visst, jag har just en sån sporta på det verkstaden. Ska ju, de har ju stängt nu tillfälligt, för de ska ju hålla på renovera Åsi nu, så därför har rösten som sin i stan utökat öppettiden tillfälligt. Så de har öppet till 10 på kvällen nu, och så har de har väl öppet alla dagar hela veckan också, har jag för mig.
Jag tyckte det stod där på i alla fall ett ja, men nu märker vi väl ja. Ja. Ja, vi är också med för att återgå till autografer då. Ja. Ni ser här lättare då. I och med att sängen har kommit upp lite så har jag varit tvungen att möblera om lite här som ni ser. Från början så hade jag ju Pat Boone som ni ser. Han har ju hängt på den här platsen hela tiden typ. Men under Pat Boone så hade jag ju Andrea Bocelli förut. Men så att i sömnen så kom jag emot den autografen på något sätt och så att den ramlade ner från den här spiken och sen bara plufflet ner i gulvet. Men både autografen och ramen klarade sig tack och lov, men jag bestämde mig ändå för att flytta upp den här nya Bocelli, så nu hänger han över Pat Boone här som ni ser. Sen har jag skrivit till jag har mejlat till en del kändisar och bett om autografer den här veckan. Och sen har jag skickat vanliga brev också. Jag la faktiskt på ett i igår tror jag det var. Till Bengt af Klintberg. Jag skickade med omslag till en av hans böcker med och bad honom signera det och hoppas att han gör det också, för det vore ju roligt. Sen har jag skickat ett vanligt brev till röstskådespelare också i hon är inte bara röstskådespelare, vet jag inte om hon är nu längre, men hon har varit där i alla fall. Jag vet inte riktigt vad hon håller på med nu för tiden, men hon bor i Finland i alla fall. Och jag mejlade henne först och frågade om jag kunde få en autograf och om jag skickade ett frankerat kuvert till henne. Och hon skrev att det var bra. Sen skrev hon att hon aldrig har blivit ombedd att skriva en autograf förut. Så hon var ju lite glad där, skrev hon. Ja. Så jag postade i jag ett brev till henne då direkt med ett frankerat kuvert plus en bild som jag ville ha signerad också. Jag tänker inte berätta vem den här personen är, inte förrän jag har fått autograf i alla fall, men jag kan ge er en liten ledtråd i alla fall, och det är ju att det har med Mumin att göra. Ja, mer än så tänker jag inte berätta just nu.